morgon till skogen. Får ni följa med i en John Deere 1170 G en liten stund. Så här innan nyårsafton. Där vi håller på med här är en liten föryngringsavverkning av en granskog. Det jag gör nu är att fälla de här granarna. Jag har ju fått en ordlista på vad det som ska köras för någonting. I granen så kör vi då grantimmer och granmassa. Vi får se om det kommer några tallar. Framöver, det är ganska grandominerat det här. Det jag egentligen gör är att titta vilket träd jag ska fälla nästa gång. Och talar om för datorn här nere, det är den som piper emellanåt, vad det är för trädslag. Det kan alltså inte maskinen se. Sen gör jag en bedömning. Sen kommer komma ut en timmerstock. Då måste jag titta på den och se så att den är rak och fin, för det kan heller inte maskinen se. Jag kontrollerar om den är rutten och en frisk och fin och rak, så hamnar den i timmerhögen som man sen kan göra lite byggmaterial av. Förhoppningsvis. Anledningen att jag jobbar ganska långt. Gran beror på att det är en gallrad granskog, och i de gamla stickvägar som finns så är det väldigt mycket spår efter en gallring som är gjort kanske 20 år sedan. Och för att undvika att göra spår så går vi emellan uppe på snön och försöker risa så mycket som möjligt framför maskinen. Och än så länge har det gått jättebra. Jag har avverkat ungefär 2000 kubikmeter. Det skulle landa någonstans på 2,7 tror jag. Sluta med att försöka förstärka upp båda sidor i djupbanan, så att vi får en fin risbädd för oss. Om ni undrar hur bra lamporna är på maskinen så kan vi titta här. Vi kan släcka ner allt. Så här ser det ut utan lampor. Jag börjar tända upp dem. Så får du lite ljusare. Så ja, utan lampor hade det varit svårt. Jag kör normalt sett inte till vardags, utan jag sitter mest hemma på kontoret och jobbar med undervisning. Jag har kört tidigare i min yrkeskarriär, men
tycker det är viktigt att åka ut och hålla mig lite i ajour med vad vi pratar om till eleverna. Som sagt, maskinen är en John Deere 1170G utrustad med ett 423-aggregat. Passar väldigt bra in i den här typen av bestånd som vi är i. Kör medelstam på 0,20 kanske. Det betyder att man måste köra ungefär 5 träd för att nå 1